Hej! En månad idag, eller 4 veckor, har jag nu varit i Costa Rica. Och det har tagit tid att landa in. Jag sa i min tidigare video här, den här som jag la ut, On the Road Again, när jag låg i en hängmatta häromdagen, att det är nu som jag börjar koppla in, liksom få kontakt med den där nomaden inom mig igen. Som gillar att vara på on the road och gillar att vara i rörelse. Jag befinner mig sedan ett par dagar tillbaka i Samara. Jag har precis tagit en promenad ända, hur ska jag säga, dit bort. Svårt att peka kanske, men typ dit bort. Jag har gått hela stranden här, fram och tillbaka. Och nu är jag så långt jag kan komma på den här sidan. Och ja, för varje dag här nu märker jag hur min upplevelse av att vara här liksom förändras. Och jag mer och mer njuter. Alltså jag har njutit hela tiden. Men det blir nya nivåer av njutning. Hela tiden. Och nya upplevelser. Och det här placet har en sån variation utav klimatzoner. Och i Monteverde, där jag var innan jag kom hit till Samara, var det ganska kallt. Det var som svensk sommar, så det var typ jeans och tjocktröja. Och väldigt, väldigt blåsigt på dagarna. Otroliga vindar. Men det var super, super coolt. Så jag älskar ju naturområden och... Jag vet inte, havet är all ära och stränder är all ära, men det är något speciellt som en livsande som väcks till liv i mig när jag är i djungeln, när jag liksom är i skogsmiljö och terräng. Så då känner jag att då vaknar en annan del av mig. Här på stranden och i livet, då är det andra delar som är vakna. Jag tänker att vi har ju väldigt mycket olika personligheter och olika miljöer kan förstärka vissa aspekter utav oss. Och hur vi kan kanske bejaka de delarna och se liksom att alla delar får vara med och inte bara att vi fastnar i vissa aspekter utav oss. För vi är ju faktiskt ett brett spektrum utav personligheter. Vi är egentligen alla personligheter igen. Vi är en all inclusive. Men det blir lätt att vi fastnar och bara bejakar vissa personlighetsdelar inom oss. För mig nu som har tidigare rest själv 30 månader. Att nu resa faktiskt tillsammans med andra. Att bo tillsammans med andra. Är en helt annorlunda upplevelse än vad jag hade tidigare när jag reste själv. Och jag kan inte säga att det varken är bättre eller sämre, det är bara annorlunda. Men just med de olika personligheterna och egenskaperna som vi har, så kan jag märka det att vi är alla som är här, jag tror vi är 7 stycken totalt från Sverige, och vi har träffats i omgångar. Och så bor vissa tillsammans och så bor vissa tillsammans och så går man ifrån och så ja, möts vi igen och så vidare. Men för mig, när jag observerar mig själv, så väcker eller förstärker alla dessa olika 6 andra personer förutom jag olika delar hos mig. Jag känner mig att det är olika personligheter, eller vad ska man säga, aspekter utav mig som blir förstärkta med beroende på vem jag är med och vem jag för stunden pratar med. Och det är väldigt intressant att kunna observera sig själv i det, att jaha, okej, nu var den här delen, den här människan hjälper mig att förstärka den här aspekten utav mig. Oj, nu var det en pelikan som dök ner i vattnet där bakom mig. Jag kan inte ens få syn på honom här. Nej, ingen aning.
coolt att se att en pelikan dyka ner bland vågorna i alla fall. Ja, men att, och också att jag, hur jag kan acceptera på ett nytt sätt de olika aspekterna utav mig själv också, som jag pratade mycket tidigare om, skuggsidor och skuggarbete, och att bli läka och, eller bli tillfreds med alla aspekter utav oss, även det som vi kallar för skuggsidor, aspekter som vi inte, som är mindre välkomna hos oss och som vi kanske tycker mindre om än andra. Men att hur jag nu är liksom, aha, alltså nyfiken och lite så här med lekfullhet utforskar alla dessa olika personligheter som finns inom mig på ett, ja men just i samvaro med andra. För det är lätt att vara uppvaknad och upplyst och supermedveten när man är med sig själv. Och men det är ändå en utmaning att fortsätta och bibehålla sitt sin medvetenhet i närvaro med andra. Och det har varit min utmaning, att jag vet hur allting funkar själv. Jag vet hur jag funkar med mig själv, att vara själv. Men vem är jag i samvaro med andra? Och det håller jag på att utforska för fullt nu och märker att, åh gud, jag har fått, jag hamnar i värsta roliga, det blir en lekstuga, för jag ser det här som roligt att utforska de här olika aspekterna utav mig i samvaro med andra. Och just som jag säger, hur mycket olika personer lyfter fram olika delpersonligheter inom mig. Och hur jag med medvetenheten kan leka mig fram, utforska och bara vara nyfiket lekfull. Och vara okej med vad det än är. Samtidigt också se deras olika personligheter. Och hur jag kan få en igenkänning i mig själv genom att observera dem. Och också se hur det samma, här är den där pelikanen. Också att få se hur det här pågår hos dem också. Att jag väcker vissa aspekter hos dem medan de andra kan väcka. Ja, alltså att vi alla väcker olika aspekter av oss själva i varandra. Och både kan observera mig själv, men att det är intressant också att observera dem. För att jag får en spegel till mig själv också i det, med de olika personligheterna i det. Ja, det var tydligen det som ville komma igenom idag, att jag skulle prata om det. Det är intressant att utforska medvetenhet. För mig är det liksom, jag kan inte göra det. Jag har inte ett val i det. Eller jo, det är klart att jag har ett val, men jag väljer att inte ha ett val, utan jag väljer att verkligen utforska min medvetenhet. För det är det enda det handlar om. I min medvetenhet i samvaro med andra. Vem är jag i samvaro med andra? Vem är jag med mig själv? Och se allt ett spektrum av olika aspekter som finns, som jag är fylld av, som är jag i den här fysiska materien. Vi ska se om vi kan se pelikanen där någonstans. Han flyger. Ja, det är synd att det inte går att vända på videon i telefonen. Det skulle bli mycket coolare. Jag kan visa på riktigt. Eller det ser ni väl ändå. Men ja, som sagt, jag vill göra min YouTube-kanal här lite mer aktiv. Så jag tänker mig att jag ska börja lägga ut lite mer regelbundet lite videosar. Bara såna här också, när jag delar lite tankar och funderingar. Och jag vill ju också ännu en gång passa på att informera om att min bok Fuck My Stay, det fakta för mig, ser du hela det fakta för dig, en handbok om livet och om medvetenhet, har kommit tillbaka från tryckeriet. Det ligger fortfarande kvar hos bokförlaget, och eftersom jag är här så har jag valt att
inte göra en bokrelease ännu, utan det får vänta tills jag kommer hem. Men ni som har förhandsbeställt kommer få den så fort jag kommer tillbaka på svensk mark och kan signera boken åt er. Och från början har preliminärt release-tid ändå varit inte förrän i början på april. Så att det finns gott om tid kvar, men jag kommer troligtvis att släppa den lite tidigare. Om jag bestämmer mig för att jag inte... Att nu är jag färdig med det här, nu kan jag det här. Men än så länge så levererar Costa Rica hela tiden, varje dag. Så än så länge känner jag inte ett sug till att åka hem till Sverige igen i januari. Jag har inte ett dugg dåligt samvete för att jag är här och njuter. Och lever ett fritt, härligt liv. Utan det har förtjänat. Jag har jobbat hårt under många, många år för att ta mig hit där jag är idag. Och jag har inte gett upp. Jag har fortsatt, fortsatt, fortsatt utifrån glädje och lätthet. Det är det som har tagit mig dit där jag är idag. Inte någon businessmodell, företagsstruktur eller så vidare. Det har inte varit min väg, utan då har hela mitt system gått i baklås. Jag har gått på glädje och lätthetens väg. Vi ses snart igen. Puss och kram.